Som personalchef på större företag och kommuner är en viktig del av ditt arbete att få personalen att må bra och att samspelet på arbetsplatsen fungerar. Ett bra sätt är då att genomföra medarbetarundersökningar. För om du ska kunna lösa problemen måste du först identifiera dem. Men ärligt talat, de kan vara väldigt krångliga att genomföra. Det blir ofta dyrt. Det kan kosta flera miljoner att köpa in en undersökning utifrån. Det tar oftast lång tid. När samtliga enkäter ifyllas kan de sammanställas till rapporter. Detta kan ta flera månader. Och när du får tillbaka den kan den vara så svårhanterlig att du inte vet vad du ska göra av informationen. För den säger egentligen ingenting. Det finns dock en annan lösning. Medarbetarenkäten från Entegate ger dig en väl beprövad produkt som är framtagen tillsammans med Umeå kommun. Och den är specialanpassad för stora organisationer. En person på företaget kan sköta hela processen själv och bygger enkelt upp ett organisationsträd för kommunen eller företaget i exempelvis Excel. Medarbetarenkäten är helt webbaserad, både för användare och administratörer, vilket innebär att ni kan arbeta med den var ni än befinner er. Att vara anonym är bland det viktigaste för att kunna ge ett riktigt och ärligt svar. Utan ärliga svar tappar enkäten helt syfte och effekt. Den blir egentligen helt meningslös. Med Entegates lösning kan den som svarar känna sig både trygg och anonym. Den är dessutom fackligt godkänd. När deltagarna har svarat skapar du enkelt en rapport för varje avdelning genom endast ett knapptryck. Du kan även bestämma hur många svar du behöver för att en rapport ska skapas. Rapporterna skickas sedan ut så att varje behörig person får en rapport för sin avdelning. Det unika med Entegates medarbetarenkät är att avdelningarna alltid jämförs uppåt i organisationsträdet. Du kan se hur din personal trivs på arbetet när du jämför de olika sektionerna. Detta gör att du kan se vad du eventuellt behöver sätta in åtgärder för att förbättra arbetsmiljön. Du kan också följa upp tidigare årsrapporter för att se om åtgärderna gett resultat. Rapporterna är enkelt överskådliga med utförlig information och stoppljusdiagram. Medarbetarenkäten är väl testad och färdig att använda direkt, men kan utan svårigheter modifieras efter dina specifika behov. Självklart får du dessutom experthjälp och support genom hela processen, om du behöver det. Förbättra arbetsklimatet på din arbetsplats på ett enkelt och kostnadseffektivt sätt. Betala inte onödiga pengar och acceptera inte långdragna undersökningar. Lös problemen i tid. Be first. Be with us. Entegate.